i mitt zon, men det är Panten som tar. Här kommer ett nytt läge för Panten. Skott i mål igen för Panten! Mål igen för Panten! Sebastian Dyk som skäl pucken i mitt zon och trycker in fyra. Kommer avslutet och där kommer ledningsmålet och det är styrning ifrån Sebastian Dyk precis framför Niklas Rubin och efter dryga halvminuten här. Dennis Svensson, lite av en succéspelare som är inne. Här har vi Dyk och så är det 1-0 för Panten. Ja, han gjorde mål senast, Sebastian Dyk, och jag sätter den ledningsmålet för Panten. Ja, det är några fina byten här som Panten radat upp och sen får man... Sebastian Dyk igen. Inget mål idag. Han har gjort tre mål, de tre senaste matcherna. Här kommer han träffa stolpen som det lät, va? Så att han har bra löd under grillorna. Kontringsläge för gästerna och här då? Nej, inte där. Ja, det är Panten som går för det 3-1 mål. Det kan bli det också här. Vilken möjlighet! Och det är också 3-1. Den sitter där. Mattias... Här har vi Dyk. Sebastian Dyk. Bra passning och så är det mål. Det är mål. Mattias Persson gör mål och Sebastian Dyk passar. Det betyder sjunde matchen i rad som Sebastian Dyk då gör ett poäng i Allsvenskan. Bra åkning. Fin åkning. 3-2 för Panten och de sitter 5-3. Vackert passningsspel. Ger resultat. Mattias Persson. Lite bekymmer. Har två tveksamma insatser här från Dahlbom och här har vi en studsande puck som man kan slå in på volley här Dyk. Och det är 2-1 för Panten efter 2-0-3. Sebastian Dyk gör målet på volley. Björkung till Nyström som är delaktig. Bra passning, samspel och då kommer 2-0 för Panten. Vilket fint anfall. Och det är även möjligtvis då Jakob Karlsson som har sist på bucken. Björkung fyllde på där. Han var verkligen. Ivarsson bakom kassen och så in med pucken mot Dyk. Och så är det en reducering fram till 2-1 efter att Panten på ett enastående sätt jobbat fram den här. Dyk översänd till Jan Ols. Och där sitter 1-0 för Panten. Sitter där genom Mattias Persson. Ja, det är en snäv. Ja, då har Jesper Bratt gjort mål igen för AIK. Det är hans fjärde mål för säsongen. Men titta här, kommer det en jättesnabb replik från bortalaget. Jösses! Vi hann knappt notera målskytt och... Verkar ju nu ge betalt för Tex Williamson. Sebastian Dyk. Ja, spelar in och är pucken i mål. Mattias Persson öppnar målskyttet för Panten och då har vi fått det första målet i den här matchen. Skickar den till andra sidan, nu smyger Dyk upp där, ja. Och det där det brukar komma skottet, men det kommer istället från Johan Björk och då gör Panten mål i numerärt överläge. Jag är på att skaffa Västerås och sig själv ett friläge. Titta, Svensson. Dennis Svensson kvitterar för Panten. Pucken är... Dyk. Här då. Här kommer jätteläge och där kommer mål. Det är 2-1 för hemmalaget. Sebastian Dyk kan göra 2-1. Oh, ja. Persson högt uppe. Jag löser den bra, Svensson. Dribblar långt, får yta. Persson spelar över och där kommer målet. Kommer 2-1 och det är Sebastian Dyk som gör just det. Dyker upp och bort i stolpen. Söderberg står beredd att skjuta och där har vi 1-0 för Panten efter 5:58. Så spräcker man hållan för Jonas Johansson.